Good morning, guys, or good afternoon, guys. Welcome back to my YouTube channel. Today, I'm here once again, and I'm very excited because today, meron po kaming birthday party na pupuntahan. It's almost 9 o'clock. 3 yung may magbabirthday sa ngayon. Idag så ska vi gå till Syrien. Ja, just det. Vi ska gå till en fest. Det är 3 stycken som fyller år samtidigt typ idag och ska gå iväg och åka dit med barnen. Det är deras farmor, blir det så. Då ses vi lite ungefär där. Darin, kom! Ako ang pinakagwapo na kumpare nito. Okay lang, wag mo edit. Para marinig, tapos i-double mo pa ba? I-eco mo. Oh, sige. para marinig ng mga tao kung masarap yung single. Ay, si Jen. Kambi na. Hello, mommy. Hello. Say na. Ayos din. Ay, oh. Wow.